God folk, välkomna ska ni vara till en sprillans ny Pokémon-video här på min kanal. Jag har äntligen hittat min kabel och då tänker ni kanske, vilken kabel är det du pratar om? Jo, ni vet den här lilla kabeln som man kan spela in sin telefon med. Den har varit puts, väck, borta, försvunnen, men nu är den tillbaks. Det är någonting som saknas, vänta. Där har vi den, gott och folk om, och bam, där har vi den! Titta här! Där är kabeln tillbaks. Nu ser man ju igen. Nu kan man ju se. Hej, hej Pokémon-skärm på min inspelningsprogram. Det hade jag inte förut. Nu är den här i alla fall. Och välkommen till en update-video. Hur står det till här på kanalen? Vi har ju lagt ut sjukt mycket vloggar på senaste tiden. Jag och Polsky har lagt ut en 7-8 vloggar från bilen. Idag är det dock inte från bilen som ni ser. Och där fick vi en invite, va? Fick vi en invite till... Giratina ser det ut att vara, va? Jag är inte helt ute och cyklar. Titta här, vet du. Den ska vi inte ta nu. I alla fall, vi ska gå igenom lite saker som händer i Pokémon Go och som kommer att hända. Jag sa ju i förra videon med Polska att jag skulle spela Pokémon Go nu på Halloween-updaten. Och det ska jag. För Halloween-updaten startar faktiskt idag. Och vi kan göra så här att vi går in på, inte settings, men vi går in på vänta, settings. Det har hänt någonting i senaste updaten. Jag vet inte om ni har varit med om det. Eller om ni också har med om det. Men jag har inget ljud ifrån Pokémon Go. Även om jag har ljudet på. Vilket är jättekonstigt. Men vi kan gå in här. Och så kan vi gå in på news. Och så kan vi gå in på news. Och så kan vi gå ner. Där det står Halloween part 1. Den här Pokémon Go la ut den här för 7 dagar sedan. Här står det att something spooky is this way comes. Oh, fan, vad skönt att man kan se på skärmen igen! Gott och folk, om ni vill se mer Pokémon Go-vloggar härifrån så får ni gärna skriva lite kommentar och lämna en liten tumme upp så vet jag det. Men från och med idag, torsdag den 20 oktober, står det där, klockan 10 på morgonen, till torsdag den 27 oktober, klockan 10 på morgonen, så håller detta eventet på. Detta är alltså part 1. Första delen av detta eventet är igång nu. Och då ser ni faktiskt att Giratina här är en del av det eventet. Men mer saker under detta eventet är att man får dubbel godis för allting. Det vill säga catching, hatching och transferring. Så har ni massa Pokémon nu så kan ni transfera det. Men ni kan mala ner dem så det bara blir dubbel godis och alltihop. Men i alla fall. Nu ska vi se här. Vad som är nytt för idag då. Då kan vi gå in och kolla på den här lilla rackan här. Och så kan vi gå ditåt. Och så här ser vi då. Ja! Det glömde jag säga förresten. Vi kan gå in på nyheter igen. Oh my god, Whippy Whippy, du är tillbaka. Så kul! Nu ska vi se här. Vart har vi dig? Där. Så står det så här. Also, for the first time in Pokémon Go, you'll be able to encounter shiny Galarian Jamask. If you're lucky. Det är vi såklart. Så då går vi in här och så kikar vi på vad som händer idag då. Och som ni ser så är det ett Jamask-event igång. Och det här slutar om 11 dagar. Titt här. Ska vi gissa på att man kan får en Jamask där i varje research man är klar med här. Det som är sjukt bra är också här nu att nu är det ju massvis med spök-Pokémon ute. Vilket innebär att jag kommer kunna ha chans att göra klart, hör och häpna nu, mina special-research här. Som jag inte har gjort klart på väldigt, väldigt, väldigt länge. Och den absolut äldsta av dem, jag tror den äldsta av dem är, eller en av de äldsta är att fånga spök-Pokémon. Där har ni den. What lies beneath the mask. Den här är från i fjol eller i förfjol. Så den här är typ 2 år gammal. Oj! Kan man se vilket datum den här kom? Nej, men den är svingammal i alla fall. Och samma med den här. Misunderstood Mischiefs. Catch 30 Ghost Pokémon. Så de kommer jag kunna göra klart med. Vilket är super duper nice. Nu är det så att jag spelar hemifrån. Sist gång som jag hade den här setupen. Så satt jag på kontoret och spelade. Och där fanns det sjukt mycket Pokémon runt omkring. Hemifrån här så finns det dessvärre inte så mycket Pokémon. Det är ganska få av dem faktiskt. Och det finns inget pokestopp att ta heller. Men sånt är livet.
Sen är det ju också en annan lite rolig sak som händer idag, eller ja, som man kan köpa. Och det är inne på shoppen. Och det är Jamask Timed Research Ticket. Och här står det då att den börjar idag den 20. Och den håller på till den 1 november. Det här är ju då ännu ytterligare en special research. Och det här kostar ju pengar då. Som det brukar göra med sån här ticket. Så den här kostar 11 eller 10 kronor. Och vi ska ta och... nej, vänta, jag har redan köpt den. Det är därför jag har fått... det är därför jag har fått de här researchen här som ni såg på första skärmen här. Timed research, det här var nog länge sedan jag köpte den. Undrar när jag köpte den här. Jag kommer inte ens ihåg när jag köpte den faktiskt. Jag måste ha förberett mig som fanken på det här eventet. Utan att veta om det. Men vi har också en annan ticket att köpa. Som heter Halloween Timed Research Ticket. Och den börjar också idag. Så den tänkte jag vi skulle ta och köpa nu. Där har vi den. Halloween Timed Research. En av fyra. Och den slutar också om 11 dagar. Vi måste gå 2 kilometer, fånga 10 Pokémon, fånga 7 stycken Ghost-type Pokémon. Och på Jamask Time är det bara fånga Ghost-Pokémon. Och så ser det ut just nu, gott folk. Jag skulle kunna öppna den här faktiskt, nu när vi ändå har det på tråden här. Det här är inte för dagens event. Det här är något helt annat event. Jag vet inte ens vilket event det är. Skitsamma. Som ni hör eller som ni inte hör så är det inget ljud i appen som jag berättade förut. Jag googlade lite på det och tydligen så är det vissa har samma problem, vissa har det inte och några skyller på den nyaste updaten och jag vet faktiskt inte om jag ska vara helt ärlig vad som är. Your collection is full! Va? Jag har 2750 Pokémon av 2750 Pokémon. Det vi skulle kunna göra nu är att göra så här då, i och med att jag sa det jag sa förut. Vi skulle kunna delita ett helt gäng med Pokémon. Eller inte delita, men vi transferar dem. För då får vi dubbel candy av alla de här poxarna. Så för det första så blir vi av med en hel del poxar så vi kan få mer plats. Och nu sökte jag på 012. Det innebär att jag gör mig av med med dåliga poxar helt enkelt. Det finns inga dåliga poxar, Whippy. Det finns bara mindre bra. Ni vet vad jag menar. Det här är poxar som jag inte behöver. Och jag har faktiskt inte tagit med tiden och tagit bort de här förut heller. Tur är väl det, för nu får vi faktiskt double up the candy. För alla de här vi tar bort. Oh my god, det här tar ju en evighet att klicka i alla de här. Vi tar bort de här först. Och nej. Transfer. Så. Fick vi ett helt gäng med godis där. Nu borde vi kunna få den här. Kolla nu när en av de här blir 100%. Det hade varit vackert. Dåligt kast. Make 9 curveball throws. Gudars! Det här är det någon där ute som fortfarande spelar Pokémon? Skriv en liten kommentar. Fick såna riktigt sjuka nostalgikänslor här plötsligt. Så tar vi recent och så kollar vi på de här och så kollar vi på den här. Den var rätt dålig och den var också rätt dålig. Ja. Kunde varit bra, but they were not, okay? Mysterious masks. Trevligt. Use a charge. Alltså jag har ju rätt mycket här jag kan bli av med. Ska vi göra en till video där vi kollar över våran special research tab här och så kan vi göra oss av med lite special research. Sen är det ju mycket pokus här jag inte har alltså. Titta på de här två. Ja, intressant. Jag ska i alla fall lite senare idag eller imorgon be mig ut och försöka göra klart några av de här researchen. Framförallt då den här. Se ifall jag kan få någon shiny Jamask. Kanske inte eventuellt spela in det ifall ni är sugna på att se någon mer video utav Halloween Part 1-eventet. Och eftersom jag säger Part 1-eventet så menar jag naturligtvis att det kommer ett Part 2 också. Och den har ni här. Den börjar den 27, det vill säga om en vecka då. Ja, om en vecka så börjar den här. Vulpix wearing a spooky festival costume. Ninetales wearing a spooky festival costumes. Gengar. Pumpkaboo. Och Gorgeist wearing a special festival custom. Och det är också dubbel candy för allting där. Så det är alltså olika Pokémon Go Halloween events nu i alla fall minst 2 veckor framåt. Nice! Gott folk!
Tack för att ni kollade på den här lilla update-videon. Det kommer komma mer vloggar med Polski. Tanken var att vi skulle spela in några i morgon. Men Polski har lite feber och lite sjuk, så därför kommer han inte komma till Strömstad. Utan få stanna hemma och krya på sig. Så kör vi nästa vecka igen. Har ni några idéer på vad ni vill se i bilen tillsammans med mig och Polski, så får ni jättegärna lämna en kommentar. Och gott om folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. En liten kommentar, så ses vi helt enkelt i nästa video. Ha det bra! Hej då!